Välkomna till Hjällbo kyrka, mitt i Hjällbo centrum. Fira gudstjänst tillsammans med oss på heliga trefaldighetsdag. Låt oss be. Treenige Gud, du är större än vad ord kan utsäga. Av dig och genom dig och till dig är allting. Vi prisar ditt namn. Dig helige Gud tillhör all ära. Amen. Qira'a min al-ahd al-qadim, sifr al-tikwin, dhuhur Allah fi mamra, wa tara'a al-rab li-Ibrahim 'inda balut mamra. وهو جالس بباب الخيمة في حر النهار فرفع عينيه ونظر فرأى ثلاثة رجال واقفين أمامه فأسرع إلى لقائهم من باب الخيمة وسجد إلى الأرض وقال إن كنت راضيا علي سيدي فلا تمر مرورا بعبدك دعني أقدم لك قليلا من الماء فتغسلون أرجلكم وتستريحون تحت الشجرة وأقدم لكم كسرة خبز فتسندون بها قلوبكم ثم تستأنفون سفركم وإلا لماذا مررتم بعبدكم؟ فقالوا له افعل كما قلت فأسرع إبراهيم إلى سارة في الخيمة وقال لها اعجني في الحال ثلاثة أكيال من الدقيق الأبيض واخبزيها أرغفة واندفع إبراهيم نحو البقر فأخذ عجلا رخصا مسمنا إلى الخادم فأسرع في تهيئته ثم أخذ زبدا ولبنا والعجل الذي هيأه فوضع هذا كله أمامهم فأكلوا وهو واقف أمامهم تحت الشجرة والتسبيح لله دائما آمين. Jag läser den gammaltestamentliga texten på heliga trefaldighetsdag, hämtad från första Moseboks 18 kapitel, första till 8 versen. Herren visade sig för Abraham i Mamres lund
Abraham satt i tältöppningen under den hetaste tiden på dagen. Han såg upp och fick se tre män stå där framför honom. Då reste han sig från sin plats i tältöppningen och skyndade emot dem och kastade sig till marken. Herre, sa han, visa mig den heden att du inte går förbi din tjänare. Låt mig hämta lite vatten så ni får tvätta era fötter. Sen kan ni lägga er och vila under ett träd så tar jag fram lite mat som ni kan styrka er med innan ni fortsätter. Nu när ni ändå har kommit vägen förbi. De svarade, jag gör det. Abraham skyndade sig in i tältet till Sara och sa, fort, ta tre mått av det bästa mjölet och baka bröd. Sen sprang Abraham bort till boskapen, tog en fin spädkalv och gav den till en tjänare som skyndade sig att anrätta den. Han tog tjockmjölk och sötmjölk och kalven som han låtit anrätta och satte fram och åt dem. Själv stod han bredvid under ett träd medan de åt. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Har du ofta Gud på besök? Kan du minnas vad ni åt sist ni sågs? Vad bjöd du på? Vad pratade ni om? Och hur vet man egentligen att det är Gud som har tittat förbi? Kanske vet han hela tiden, Abraham, vem det är som har kommit. Kanske inte. Vi vet, eftersom de första glasklara orden i texten är Herren visade sig för Abraham. Men om han vet, det står det egentligen ingenting om. Som om det inte spelade någon roll. Som om det inte spelade någon roll. Känn på den tanken lite. Att det inte gör det. Nej, det spelar ingen roll. För bemötandet borde vara detsamma oavsett vem som kommer. Jag står ändå här lite tagen av Abrahams reaktion. Lite avundsjuk nästan. Har jag den där öppenheten inför främlingen? Inför nya möten? Det oväntade? Eller blir jag rädd, misstänksam och avvaktande? Hela den här söndagen, heliga trefaldighetsdag, handlar om just det där mötet. Det oväntade, det annorlunda och ändå så välbekanta. Den här dagen handlar om att Gud visar sig för oss på otaliga sätt. I mängder av skepnader. Det är inte bara för Abraham och Sara han visar sig. Eller för alla de där i Bibeln som har fått sina gudsmöten nedtecknade. Utan också för oss. Här och nu. Frågan är, märker vi det? Tänk om vi likt Abraham kunde behandla varje möte med en annan som ett gudsmöte. Ge vad vi kan av oss själva. Visa omtanke och gästfrihet. För han sparar inte på något. Tänk om vi kunde glömma vår rädsla för den som inte är precis som jag. Sluta med etiketter och kategorier. Och öppna oss för den där tanken att varje möte kan lära oss något nytt om Gud. I Hebreerbrevet så står det, kom ihåg att visa gästfrihet. Ty det har hänt att de som har gjort det har haft änglar till gäster utan att veta om det. Heliga trefaldighetsdag. Talar inte bara om att Gud har tre gestalter i kristen tradition. Men det räcker inte.
långt därifrån. Berättelserna om olika erfarenheter av Gud genom den bibliska historien vittnar om att Gud alltid är större än våra föreställningar. Och samtidigt så mycket närmare än vi vågar tro. Gud är aldrig långt borta. Faktiskt inte längre bort än mötet med en medmänniska. Gud lever inte i kyrkan, inte i ritualen, inte i de fasta formerna eller dogmerna. Inte egentligen. Gud går inte att fånga i rutiner och läror. Och om det är något den här våren kan lära oss, så är det kanske just det. Gud har inte lämnat oss för att våra vanliga rutiner inte fungerar. Gud möter oss i det oväntade, i det främmande, i medmänsklighet och kreativitet. Allt det där vi måste ägna oss åt nu. Gud har inte satts i karantän. Vi är inte övergivna för att vi inte får nattvard varje söndag. När vi minst anar det så står Gud där utanför dörren. Eller ringer på Skype. Och allt vi behöver göra är att öppna ögonen och hjärtat för den möjligheten. Har du ofta Gud på besök? Det tror jag. Vi ber. Gud, du har skapat oss alla till din avbild. Gör oss öppna för den mångfald av möjligheter som vi tillsammans representerar. Låt oss aldrig stänga in oss i självtillräcklighet och inskränkthet. Hjälp oss att dela med oss av tid och rum och möjligheter till varje medmänniska som behöver det. Gud, hjälp oss att inte genast avvisa det som vi inte begriper. Ge oss mod att möta det nya, tålamod att försöka fatta det främmande och visdom att ta emot det goda som kan finnas där vi minst av allt väntat det. Hjälp oss att vörda all god vilja och ärlig strävan. Och om vi avvisar en människas åsikter, bevara oss då från att ta avstånd från henne som person. Vi ber tillsammans vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen.
Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Öppna era hjärtan för Gud och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.